Hej, välkommen. Jag tänkte vi skulle sitta här. Att vara expert och nå ut med forskningsresultat i tv och radio. Möt Tove Fall. Varför vill du som forskare vara med i medier? Jag ser det som en del av forskarens uppgift att nå ut med våra forskningsresultat och sen om det behövs också kunna dela med oss av vår kunskap inom olika aktuella områden. Vilken typ av intervjuer brukar du vara med i? Ja, men när det gäller tv och radio så kan man säga att det är två olika situationer som jag har varit med om. Då. Och den ena det är när vi har publicerat en ny forskningsstudie, vi har skrivit ett pressmeddelande och vill nå ut med våra resultat. Och den andra situationen det är när vi har blivit kontaktade, eller jag har blivit kontaktad av radio eller tv för att vi diskuterar något ämne som är aktuellt. Det kan vara Nobelpriserna eller det kan vara någonting i relation till covid-pandemin till exempel. Är det stor skillnad mellan de olika typerna av intervjuer? Ja, men det tycker jag. För att när det gäller vår egen forskning då är vi ju verkligen experter. Vi vet ju precis vad vi har gjort, vad andra har forskat om tidigare och vad våra resultat visar. Men när det gäller att vara expert då måste man ju avgöra och ta reda på lite innan vad är det ni är ute efter, vad vill ni diskutera för ämne till exempel. Och så, för att kunna förstå, måste jag läsa på massor eller räcker det som jag redan har med mig så att säga. Hur förbereder du dig? Ja, men jag tycker att det är jätteviktigt att först förstå vad är det här för intervju. Är det en skriven artikel eller ska jag vara direktsänd i radio eller tv eller ett inspelat program? Vilka är publiken och så vidare. För det kan vara ganska olika situationer och just om det är en kort direktsänd då vill man ha ganska rappa svar som är innehållsrika. Medan om man får lite längre tid på sig i någon morgonsoffa eller något lite längre program då kan man ju lägga ut orden lite mer och då brukar jag inte behöva vara lika förberedd. För då behöver man inte väga varenda uttalande på guldvåg. Så att verkligen när man får en förfrågan kolla upp vad är det här för någonting och kanske förbereda sig genom att titta på den delen av programmet från veckan innan så att säga. Se hur går en intervju till. Finns det något tv- eller radioinslag som du är särskilt nöjd med? Ja, men det har ju flera positiva minnen. Men dels var det en gång när jag var inbjuden att kommentera Nobelpriset i medicin i direktsändning. Och man fick ju inte reda på innan, bara för att man sitter i en tv-studio så fick inte jag reda på tidigare än någon annan vem som skulle få det här priset. Och då får man bara några minuter på sig under tiden de kungör vem som ska få priset till att de faktiskt riktar kameran mot mig och säger vad betyder det här, vad innebär det här och varför får den här personen priset. Och det kan ju vara ett stort spann av ämnen. Men då hade jag ju förberett mig och läst på och tittat på sådana här bettingsajter, vilka var möjliga. Och då var det en av favoriterna som fick priset. Så att då var jag påläst och kände att det satt bra så att säga. Och den andra tillfället jag tänker på det är faktiskt när jag blev inbjuden. Jag tror att det var en av de första gångerna jag var med i Aktuellt i direktsändning. Och jag satt och läste på vägen ner. Min man körde ner mig till studion och satt och läste på. Och så plötsligt kommer det upp en ny forskningsstudie bara 2 timmar innan själva sändningen. Som var jättespännande. De har gjort en jättestor studie i Spanien och tittat på hur många som kunde ha fått covid-infektionen. Och det var den första stora data som kom ut på det här. Och det visade sig att trots att jättemånga blev på sjukhus och dött så var det faktiskt ganska låg andel som hade varit smittade när man tittar på antikroppar. Och det här var ju då väldigt aktuella resultat i och med den här diskussionen kring flockimmunitet i Sverige och hur långt hade vi kommit, hur nära var vi flockimmunitet. Det var ju våren 2020 då. Så då berättade jag det här för programledaren som kom ut och hälsade på mig och hon blev supernyfiken och så satte de ihop direkt ett inslag om det här. Och så fick jag kommentera det. Och det kändes ju jättekul att få vara en av de första som kommenterade den studien och det blev väldigt stort. Och dagen efter så kontaktade
liksom i stort sett varenda stor media mig. Så det var ganska tuffa kommande 48 timmar. Ja, men det var roligt för jag kände direkt när jag snabbt läste igenom den här studien, det här är välgjort, det här är bra och det här är viktigt. Så att säga. Och så kom det ut. Har det gått fel någon gång? Det är ju många gånger. Och man får ju vara lite ödmjuk mot sig själv också och känna att man kan inte, om man får 4-5 minuter intervju till exempel, det är ganska länge i tv, men man hinner inte täcka in och man hinner inte ge den här stora bilden och illustrera all komplexitet som man vill göra som forskare. Det kan vara svårt att göra det på en timmes föredrag och på bara några minuter så är det svårt att leverera det och samtidigt ge någon slags tydligt besked. Men det som jag tänker på där som jag hade en sämre upplevelse, det var när det gjordes ett lite längre vetenskapligt program och den journalisten var ganska färdig med hur han ville ha programmet. Så han ville liksom att jag skulle fylla i med en pusselbit. Men jag höll ju inte med om den pusselbiten så jag var ju lite bångstyrig och sa nej, det kan inte jag säga. Det vill jag inte säga, men han var ganska påstridig och det var jobbigt att känna att man liksom måste hålla sin integritet. Att, nej, jag kan inte säga det bara för att du tycker det, då får du säga det, men jag kommer inte säga det. Och sen gjordes programmet och sen skrevs en sammanfattning av programmet i text också. Och då skrevs den lite lurigt så att det såg ut som att jag ändå hade sagt det här. Men då fick jag in en rättelse. Men det var en situation som gjorde att jag kände att nej, det vill jag inte vara med på ett tag. När jag måste liksom hålla tillbaka. Så. Brukar du få mycket reaktioner? Ja, det beror ju på vad det är för någonting. Oftast är det ju väldigt positivt. Det är liksom att jag såg det eller min kollega såg det eller ja, alltså det är ju jättekul och ofta så är det liksom positivt. Sen kan det ju vara om man pratar om någonting som är påverkar samhället som just under pandemin så blev det ju väldigt känsligt och politiserat och där kunde jag ju få också mycket negativa reaktioner på Twitter eller på min e-post. Personer som hade sett och inte höll med mig helt enkelt. Och det är man ju fri att göra men också ibland på ett mer otrevligt sätt. Men 99% har varit liksom bra och jag tror även liksom positivt för mig både som person och liksom i min yrkesliv att vara synlig. Har du några tips till forskare som gärna vill vara med i media? Men det tycker jag att man ska våga vara med och sen vara lite liksom ödmjuk och schysst mot sig själv och just förstå att det kanske inte blir perfekt men att bara vara med och nå ut och visa upp sin forskning eller sin expertis, det är ju en positiv sak. Så man ska, det är ju jättefint när man får den möjligheten. Men jag gillar ju att förbereda mig så att man pratar med personen som bjuder in en. Vad kommer hända och vilken typ av frågor kommer jag få? Kan jag få se frågorna i förväg? För det är jättebra att diskutera med den som ska intervjua en. Just för att också kunna säga att nej men den frågan den kommer jag inte vilja besvara. Då brukar de plocka bort det redan innan. Eller att man kan förbereda sig så gott man kan helt enkelt. Och sen om det är en forskningsstudie som man ska prata om ofta så är ju de studier vi gör lagarbete. Så man kan prata med de andra författarna och säga att jag tänkte säga så här. Det här ser jag som vårt viktigaste fynd till exempel. Så att man känner att man har liksom förankrat det och sådär. Så förbereda sig väl. Och sen kanske förbereda lite kortare svar än vad man är van att ha i akademin. Där man kan ofta lägga ut texten. Att prata flera minuter, då kommer man bli ofta avbruten. Och då kanske man inte har kommit fram till sin slutsats hela tiden. Man kanske kan börja med att säga att det viktigaste är det här, därför att. Och så gör man inte. Så man börjar liksom i slutsatsen istället för att gå iväg långt med någon bakgrund och sen så hinner man aldrig med som faktiskt slutklämmen för då har man blivit avbruten. Och sen veta att det går väldigt, väldigt fort de där minuterna. Så att man hinner inte säga så mycket oftast.
Hur tänker du kring språket? Är det viktigt? Jo, men där är det viktigt att vi forskare pratar så att mottagaren förstår. Och jag brukar tänka mig att folk är smarta, de är intresserade, men de kanske inte har just mitt vokabulär som jag använder inom mitt fält. Och jag brukar ibland öva hemma med min man och säga att jag tänker svara så här ungefär. Och så kan han bara nej, det ordet, det är incidens, det är ingenting som alla vet vad det betyder. Du får säga antal nyinsjuknade till exempel. Eller något sånt. Så att man kan vara svårt, men då kan det vara bra att bolla det med någon kompis eller familjemedlem innan. Eller med den journalisten som ska göra intervjun. Så att man plockar bort de där orden som kan vara svåra att förstå.